Jaha, god middag och välkomna till det här seminariet. Jag vill rikta ett särskilt välkommen till landsbygdsminister Eskil Erlandsson som kommer att vara med oss här också i eftermiddag. Det här är faktiskt steg två för några stycken av oss under den här dagen i alla fall. Vi var ute på ett gårdsbesök tidigare idag och ett särskilt tack vill jag rikta till vår värd där Lennart Edvardsson. Han återkommer för övrigt senare under seminariet idag. Och sen så är det ju dessutom en del kanske av er som ska fortsätta med steg tre under dagen också med den här utbildningen senare. Mitt namn Harald Svensson, jag är chefsekonom på Jordbruksverket och jag kommer att vara moderator här under eftermiddagen. Och således kommer jag att hålla taktpinnen och ni som ska prata, ni vet vad det kommer att innebära. Jag kommer att på ett hövligt sätt säga till när det börjar närma sig slut för era respektive presentation här. Jaha, jag jobbar alltså på Jordbruksverket då och den gemensamma nämnare som jag tycker att vi har för vårt arbete, ja, det är att stärka landsbygden och ta tillvara de möjligheter som finns här på landsbygden. Och det är ju livsmedel, råvaruproduktion av olika slag och tjänster. Och sen så ser vi ju nu i ökande omfattning att det gäller energiproduktion också. Och där vet vi ju då att den svenska landsbygden har ju stora möjligheter på energiområdet och att de behöver och kan utnyttjas i större utsträckning. Och det gäller ju för jordbrukets del både odling av bioenergi, grödor och produktion av biogas. Alltså att Jordbruksverkets uppgift är att ta tillvara landsbygdens resurser och potential. Och en av våra centrala saker, ja, det är ju förstås att verka för en ökad konkurrenskraft. Och det gäller ju givetvis såväl då inom den så att säga vanliga jordbruksproduktionen med att producera grödor och olika former av animalier. Men så har det ju också kommit till då på senare tid att energiproduktionen har blivit viktigare. Den utgångspunkt som vi har det är att ekonomisk tillväxt, att den ska vara grön. Och det innebär ju då en sådan tillväxt som inte har någon negativ miljöpåverkan eller kanske till och med har en positiv miljöpåverkan. Självklart är det så att till exempel energiproduktion, det har ju inte att göra bara med det enskilda jordbruksföretaget, utan det är ju många andra aktörer också som måste finnas med i bilden här. Och det gäller då kommuner eller regioner rent av. Och vi ser då att det finns rätt så många positiva exempel på sådant företagande. Och ser man här i just Grästorps kommun så har ju de tankarna slagit rot ordentligt. Och det har vi då som har varit ute under förmiddagen kunnat se alldeles uppenbart. Skälet då till att vi ses just här i Grästorp, ja, det är ju förstås att här har man redan kommit igång och här kan man visa på positiva exempel. Grästorp, ja, det stark jordbrukskommun och som har resurser på många olika vis för att producera inte minst energi. Vi gjorde en undersökning på Jordbruksverket precis publicerad och ni som är intresserade av att läsa statistiska meddelanden och så, ni kan enkelt ladda ner en rapport från Jordbruksverkets webbplats som just handlar om åkerbränslets roll i den svenska energiförsörjningen. Och vi kollade upp lite grann då vad lantbrukare tycker, vad värmeverk och kommuner tycker om åkerbränsle. Och det resultatet som vi fick fram, ja, det var nog rätt tydligt. Nämligen att det är frågan om ökad kunskap och mera information om möjligheten att öka produktionen och hur man kan använda de här bränslena. Salix är ju då ett exempel och det kanske är det som vi prioriterar mest just för dagen här. Och vi tycker då att det är angeläget att synliggöra de fördelar som Salix-produktionen har. Och det gäller ju då både affärsmöjligheter förstås och miljö- och klimatnytta. Vi som har varit med länge på det här området, vi kan ju lätt blicka tillbaka då till perioden för ungefär 20 år sedan, alltså tiden kring 1990 års livsmedelspolitiska beslut. Och det beslutet det kom ju att föra med sig att det var ett antal som började odla
Salix. Och det gick ju inte så bra då. Det var kanske så att den processen den startades lite väl snabbt. Och nu så har vi haft tid att tänka igenom det här. Och förutsättningarna är ju radikalt annorlunda nu jämfört med för 20 eller 25 år sedan. De positiva effekter som salixodling kan ha, ja det förutsätter ju att för att nå dem så är, förutsätter det nog att man tänker efter lite grann om hur man placerar den här grödan givetvis. Och det ser man ju tydligt då att skulle man placera den fel så kan det få rätt så många negativa effekter. Men positivt så variation i landskapet och biologisk mångfald. Inte minst i slättbygden. Men dessutom salix har ju den förmågan att den kan rena marken så att säga. Tungmetaller är ju en central sak i det sammanhanget också och bidrar till att öka nedbrytning av ett antal olika föroreningar. Så det finns många fördelar, men det finns kanske också mycket som man måste lära sig innan man kanske kan komma igång på ett bra sätt med den här odlingen eller produktionen. Och med detta så vill jag återigen hälsa er varmt välkomna till det här seminariet. Det kommer att bli ett antal talare nu under loppet av eftermiddagen. Eskil Erlandsson kommer att inleda. Och sen så har vi en presentation från Odlarnätverket, Grästorps kommun, Salixbranschen. Och detta det ska vi då kunna klara av fram till ungefär kvart över idag. Jag har tänkt att vi ska göra så för att effektivisera lite grann. Att vi tar diskussioner i slutet av hela föreställningen. Så att inga stora diskussioner under, eller strax efter respektive inlägg. Utan det sparar vi således. Däremot om det skulle vara några enkla frågor mer av förståelsekaraktär. Då tycker jag det är svårt att förhindra att ta dem direkt. Det kanske är lika bra att man reder ut dem med detsamma. Så att större diskussioner sparar vi då till framåt tre tiden idag.